Hej och välkomna. Idag är den 24 april 2024. Och imorgon smäller det, eller i natt. För vissa, inte för alla. Hur går det egentligen med den här barnbrottsligheten? Morden på barn och skjutningarna av barn. Har de gett någon effekt, Gunnar Strömmers drakoniska åtgärder? Vad blir nästa åtgärd för att kontrollera barnen? Anna Kinberg Batra. Jag tror att hela den incidenten från början till slut handlar om att ge oss en show. För att vi ska tro att det finns instanser inom statsapparaten som står för rättvisa och inte tillåter våra makthavare att göra precis som de vill. Nästan så att jag tycker att Socialdemokraterna är bättre skådespelare i just den sporten. Vad tycker ni själva? Hon anstränger sig inte ens att spela avslöjad. Kan man ens vara så dålig skådespelare om man är politiker? Stubbe i Sverige. Är det han som är homosexuell eller är det han som förlorade som är homosexuell? Vi har något som kan liknas vid sydlig vind. Denna vackra mitt på sjö. Måsarna bevakar kuststräckan och en sån där vacker som jag inte har lärt mig namnet på än. Två, en doppinghona och en hane, eller? Skriv gärna i kommentaren. Fantastiskt, vilka fåglar. De får akta sig för örnen. Jag ringde ansvarig utgivare för Herr Talman för någon vecka sedan. Och bad honom svara på mitt mail. Vilket han inte har gjort.
Idag ringde jag producenten. Jag kommer inte ihåg om hon hette Eva eller Lotta, men hon svarade inte heller. Men däremot så svarade hon på mitt mejl. Hon svarade inte telefon. Hon svarade att det var rätt att produktionsbolaget för herr talman hade bytt namn. Och att det inte var något konstigt med det. Hon glömde att svara på några andra frågor. Så jag påminner henne om att jag även ville ha svar på frågan om vad det var för budget på herr talman. Varpå hon svarade att de inte ville lämna ut budgeten för herr talman. Då frågade jag henne om man kunde överklaga det på något sätt, eftersom det var ett statligt företag, bolag finansierat av skattemedel. Men då svarade hon att SVT inte alls var ägt av staten. Det var inte ägt av någon. Det var fritt från privata och statliga intressen. Och då skrev jag, frågade jag om det var kanske var Wallenberg som ägde SVT. Jag tror inte jag fick svar på just det, men det är ju faktiskt bortom all tydlighet att Förvaltningsstiftelsen för Sveriges Radio, UR och SVT är en statligt bildad förvaltning. Och om det är staten som har konstruerat den, så förstår jag inte hur staten inte skulle kunna ha inflytande över den. Jag har ju undersökt det. Alla ledtrådar går ju till staten. Mycket märkligt. Att det är hemligt vad ett bolag fakturerar ett annat. När det är skattepengar som betalas ut. Det är helt otroligt. Och det finns ingenstans man kan överklaga det beslutet. Att de hemlighåller budgeten. Det kan ha kostat en krona eller en miljard. Vad var det mer jag hade att prata om som var så viktigt just idag? Det är det här med Carl Bildt och hans uppdrag som särskild utredare. Jag tror inte att det är meningen att man ska lyssna på, eller att man ska läsa den här texten som jag läste in och la ut nu tidigare idag. Men det är ganska intressant att lyssna på det. Vem är det egentligen som har skrivit det där? Och hur lång tid har det tagit att skriva det där? Och personen som har skrivit det här, det borde ju vara den personen som skulle ansvara för utredningen. Jag tror tanken är att man inte ska läsa skiten. Och jag tror att tanken är att, eller jag tror så här, jag tror att det redan är bestämt vad utredningen ska komma fram till. Det är redan i pipen vad Carl Bildt kommer komma fram till.
Förstår ni vad sjukt? Om det är så. Jag kan inte veta. Jag kan inte veta någonting. Eftersom ingen berättar någonting. Är det det som lögnen går ut på? Att vi alla ska tro att vi behöver inte veta någonting för att samhället tar hand om allt. Ett väldigt vackert kvällsljus här. Så de där direktiven som jag läste upp tidigare idag, de kanske bara är till för sådana som mig. Eller så är de till för folk som inte ska orka läsa hela texten. Jag kanske har läst den där texten nu 2-3 gånger. Jag vet inte hur lång videon är, men 40 minuter. Det är en text som är 35 minuter lång. 14 sidor som förklarar vad säkerhetstjänsten, vad det är för någonting och vad den består av. Varför ska den göra det för utredaren? Han borde väl veta. Inte svensk underrättelse... Jag har fortfarande inte lärt mig det, fast jag har läst den 4 gånger. Svensk underrättelseverksamhet. Tydliga vindar och det är kallt och varmt på samma gång. Uret är ur tid. Tiden är ur led. Ur tiden för Sverige. Ur leden för tiden. Tagen ur daga. Ja, någon gör det i alla fall väldigt grundligt att försöka göra oss rådvilla och desillusionerade. Det kan man i alla fall konstatera.
kan passa på att filma den här rönnen idag igen. Jag tror att det är en rönn faktiskt. Tack för att ni tittade och tack till alla som stöttar kanalen via Swish och PayPal. Så kanske vi har möjlighet att ses snart igen. Hej då!